Ja, Jan Guillous delvis självbiografiska succéroman Ondskan. Den handlar ju om den 16-årige Erik Pontis våldsamma uppväxt med våld både i hemmet och på internatskolan under 50-talet. Den blir nu dramaserie på TV4. Den är regisserad av Erik Leijonborg som ju också tagit sig några friheter i handlingen som fått flera sidohistorier som skiljer sig en aning från boken. Men grunden är densamma. Det handlar om ondskan inom oss alla. Erik, jävlas inte med dem. Du gör det bara värre. Om det viktigaste för dig är att vara kvar här, ligg lågt. Du såg hur det gick med Johannes. Ponti. Stå upp. För bristande hygien. Ni vet. Nej, förresten. Ja, det är ingen mysserie det här ur den aspekten. Nej. Välkomna hit, Isak Kalmroth. Du spelar Erik Ponti och Christian Fandango som har rollen av antagonisten Otto Silverhjelm som vi också såg här tillsammans. Hur var det att spela in där? Men det var faktiskt förvånansvärt mysig stämning. Vi hade liksom bakom kameran. Ja. Vilket är viktigt när det är så hemska scener som man gör. Att man mår bra. Ja, verkligen. Vi hade en härlig bra stämning. Ja, för ni är bra kompisar också privat numera, har jag förstått. Men kunde du slaska över liksom, den här ändå rollkaraktärerna i vardagen? Nej, det tycker jag inte. Nej, det är konstigt. Man står och skrattar och liksom älskar varandra. Och sen så sätts kameran på och ser man så, där är Otto. Ja, exakt. Men det där är väldigt tekniskt. Så det är väldigt, vi behöver liksom inte stå och vara arga på varandra när vi gör det här. Det är mer så att jag inte ska göra illa Isak när jag gör sådär. Men alltså, ni har ju gått in i ondskans materia när ni har gjort det här som skådespelare. Hur uppstår all den här våldsamheten och ondskan som finns med i serien? Jag tror att det som serien går in på är att det mycket är också på individnivå. Liksom. Att det handlar om att våga bryta mönster. Alltså, man kan ju bara ta ansvar för sig själv egentligen. Och i förlängningen så skapar man en bättre värld om man lyckas bryta sig ur sina egna. Håller du med? Absolut. Jag tror väl att det är lite där som är skillnaden på våra karaktärer. De är ganska lika egentligen. Men skillnaden är väl att förhoppningsvis så bryter sig Isaks karaktär ut här och min kanske fortsätter i det istället. Men den är ju också lite balanserad, det där med att alla har sin anledning till och sin historia som leder fram till de här handlingarna som också kan vara väldigt våldsamma och brutala. Kunde du liksom fatta sympati för din karaktär när du jobbade med det här? Men det var ju lite mitt jobb. Mitt jobb var ju att vara djävulens advokat och försöka rättfärdiga allt som Otto skulle göra. Så jag kommer ihåg att jag hade liksom lite så här pep-talk med mina grabbar där, om man skulle säga att jag verkligen försökte sitta av. Rättfärdig allt han gjorde och tyckte att det var rimligt. Nej, men skolans regler är viktiga, vi måste upprätthålla dem. Och vi fick nästan hålla på att jobba med att övertala mig själv. Men det var svårt. Era karaktärer har ju mycket med varandra att göra i den här serien. Och jag vet att det var en scen som finns med i filmen som också var den som ni använde som provfilmning. Ska vi ta och titta på den? Den utspelar sig i simhallen. Du är en ättrig fan, du, va? Vad gör du här, tror du? Va? Jag fick höra att simhallen skulle vara fin. Ja. Slottet är också fint, men du är inte välkommen där heller. Så jag tänkte att jag kanske kunde köra några längder sen.
Förlåt, du får påminna mig. Jag trodde att du hade lördag söndag nu. Jag trodde att du var kommenderad att ägna dig åt skolarbete. Klockan är 9. Vi behöver inte plugga förrän 10. Är det du som sätter reglerna här? Är det det? Nej, men så har jag fått dem förklarade för mig. Jag skiter i vad klockan är. Du är inte välkommen här. Du ska vara i lektionshuset. Ja. Kommer ni ihåg när ni liksom spelade mot varandra för första gången? Ja, vi minns det väldigt väl. Vi är väldigt bra vänner, som sagt. Och vi blev det liksom efter den provfilmningen. Så det var den här scenen. Och sen så efteråt så gick vi faktiskt och tränade, tror jag. Vi hade som en liten blyg dejt efter. Kompisdejt. Ja, men ni hade känt på att det var ni som skulle ändå få de här rollerna. Eller hade ni fått dem? Det kändes bra efter den. Jag gjorde ett self-tape hemma inför den här provspelningen med Isaks lillebror faktiskt, där han fick spela Ponti. Och då kom jag att jag verkligen sa det till Linton, Isaks brorsa, att du måste söka den här rollen, du är perfekt för den. Och han sa, nej men det är min brorsa som ska göra den. Nej, fuck din brorsa, du ska göra den här. Sen träffades vi på callbacken och gjorde den, och då kände vi att vi hade ganska bra dynamik där då. Ja. Fick du träna mycket? Alltså det är mycket avklädda scener och Ponti är ju en atlet. Ja, verkligen. Nej, men jag simmade liksom varje dag i 3 månader för att lära mig kråla. Och en biprodukt är att man blir också jäklar vad vältränad man blir som simmare. Alltså. Så det var väldigt viktigt för mig att bli liksom bra på att simma. Och Jan Guillou sa det. Du simmar bra. Och det är här med mig för evigt. Ja, har ni träffat honom? Har han givit sitt utlåtande om era insatser? Ja, men han var nöjd. Det var han. Han tyckte jag pratade som överklassen på 50-talet, sa han till mig. Så att, nej, men han var ju nöjd, eller hur? Jättenöjd och rörd över serien och sådär. Mm. Kom lite tårar. Han... Ja, för det var ju ändå med... Alltså den här filmen som kom för några 10-tal år sedan, den blir faktiskt Oscar-nominerad också. Mm. Och av många starka insatser. Så försökte ni hålla den ifrån er, eller för att skapa er egen bild, eller hur gjorde ni? Verkligen så, alltså inte kollade på filmen igen, som man tycker jättemycket om. Mm. Men just för att man kan inte vara påverkad av den. Så det var mycket boken och mycket manuset. Men ni är liksom den yngre skådespelargenerationens nya liksom fixstjärnor, kan man säga. Mm. Det hände sig vid vatten, Thunder in my heart, du har varit med i Allt som blir kvar, Älskar mig bland annat. Skiljer, alltså, för man upplever att ni har ju växt upp i en tid med kameror, med tv-serier, med YouTube. Alltså, finns det någon annat liksom take på skådespeleri eller det här mot den äldre generationen? Ja, men det gör det väl säkert. Jag vet inte. Alltså, det är någonting som jag kan märka lite med den här nya generationen är att det är väldigt så vänligt och schysst. Och liksom, vi träffar mycket andra skådisar på provspelningar och runt om. Och så där. Alla är väldigt hjälpsamma och vill hjälpa varandra och trycka fram. Det skulle jag säga kanske är den största skillnaden. Ja, verkligen inga vassa armbågar och... Och vi har ju också startat produktionsbolag. Ni två har gjort ihop, ja. Triangeldrama. Så jag tror många skådespelare också. Man vill göra mer grejer. Alltså skriva, man vill vara bakom, producera. Och inte för att det är en egogrej, utan jag tror att det krävs idag också. Att man är mer aktiv i liksom. Det är en ny värld. Varför då? Ja, men man kan, som du säger, man kan skapa så mycket själv. Och det är inte lika dyrt att göra det längre. Och då blir det nog, jag tror att vi är uppväxta med liksom, att man kan filma. Jag började göra sketcher på Instagram. För man kunde det liksom. Mm. Och bara lägga upp dem. Mm. Ligger de ute fortfarande eller? Jag kan skicka dem till dig. De är grymma. Ja, det är högt och lågt. Jaha, vad spännande. Vad har ni för gemensamt eget projekt då? Som första? Vi har ett projekt som vi har i utveckling tillsammans med Erik Leijonborg som regisserade Ondskan. Som vi håller på att utveckla just nu. Ja, vi fann verkligen Erik Leijonborg också, och han är ett geni, så vi vill jobba mer med honom. Mm. Vad roligt. Det ser vi verkligen fram emot att ta del av. Och Ondskan har alltså den 16 november premiär på TV4 i själva linjär-tv, gammel-tv som vi säger också. Men finns redan nu på Play. Mm. Tack snälla för att ni kom hit. Tack själv. Ja. Tack själv.